Yes, nu är vi klara för en underbar kväll här på TV Vision Sverige och Sverige Live. Det här är en vecka som är lite annorlunda än de andra, då vi har en insamling till Moldavien. Men just den delen ska Kristoffer ta hand om idag. Och det ska bli så kul att höra vad han har att trampa på med när det gäller den delen. Jag har tre gäster. Och jag ska inte säga så mycket ännu. Men jag kan säga en deal med Gud. Och så säger jag 7-Eleven. Och det är det ni får veta. I loppet av den här kvällen här så vill du höra varför jag säger en deal med Gud och 7-Eleven. Gör er klar för en fantastisk kväll här på Vision Sverige. Strax så kommer Jonas Karlsson och delar Guds ordet med er. Så häng på! Ord med er idag. Och jag ska dela ifrån boken Hesekiel, profeten Hesekiel i Gamla testamentet, från kapitel 36, från vers 25. Det är ett ord som profeten delar till Israels folk, Guds folk, ett löftesord från Gud, att folket skulle få möta Gud på ett helt nytt sätt. Och det här ordet gäller oss idag. Precis som Jesus Kristus säger, jag har kommit först till Israels folk, men för att sen gå ut i hela världen. Det var löftet. En frälsning till hela världen. Och så här läser jag från vers 25. Jag ska stänka rent vatten på er. Det är Gud som talar igenom profeten. Jag ska stänka rent vatten på er, så att ni blir rena. Jag ska rena er från all er orenhet och från alla era avgudar. Jag ska ge er ett nytt hjärta och låta en ny ande komma in i er. Jag ska ta bort stenhjärtat ur er kropp och ge er ett hjärta av kött. Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Gud talar om att han behöver rena oss. Han behöver ge oss ett nytt hjärta. Han talar om att han behöver ge oss en ny ande. Vad talas det om här egentligen? Vad är det vi behöver bli renade från? Jo, varje människa har smutsiga kläder. Och vad är det som är smutsigt på våra kläder? Jo, det är våra synder. Vi människor har svårt att se våra egna synder, men lätt att se den hos grannen. Jesus sa det, han sa det att varför så hittar du bjälken i din grannes öga när du inte ser flisen i ditt egna? Och människor har väldigt lätt att se grannens synd. Men om vi ser in i vårt egna hjärta så har varje människa begått synd. Varje människa har smutsiga kläder. Även om du så tycker att du har lite synd i jämförelse med andra, så skulle du kalla din klädnad för smutsig om det så bara var en fläck på axeln. Och precis så säger Gud när han ser på oss. Det räcker att vi har ljugit en enda gång, så är vi smutsiga inför Gud. Och Gud säger att inget orent kan komma in i himlen. Men Guds plan är att du och jag ska kunna komma in i himlen trots vår smuts. Så ordet är att jag ska stänka rent vatten på er, så att ni blir rena. Jag ska rena er från all er orenhet och från alla era avgudar. Hur gör Gud detta? Jo, han har gjort det på ett sätt, och endast ett sätt är möjligt att rena oss genom. Det är genom att det här ordet, Guds egna ord som kan rena oss, blev en människa. Jesus Kristus, det perfekta syndoffret för våra synder. Den perfekta betalningen för våra skulder, tvättmedlet som tvättar våran smuts bort, det är Jesus Kristus egna liv. För det står att syndens lön är död, men Jesus Kristus hade ingen egen synd och han gav sitt egna liv i betalning för oss. Hans blod rann ut och tvättar oss rena. I blodet är livet och Jesus gav sitt blod för att det skulle tvätta oss ren. Han ska ta bort alla avgudar ur vårt liv. Jesus Kristus, han säger det, följ mig.
Han säger det, jag är vägen, sanningen och livet och ingen kan komma till Fadern utom genom mig. Han är så absolut. Han kräver allt. Han kräver allt. Och när du kommer till Jesus Kristus och tar emot hans rening, då befriar han dig från alla avgudar, alla alternativ, alla andra vägar. Din egna väg. Kanske är den största avguden oss själva många gånger. Men Jesus Kristus säger det, du måste förneka dig själv. Du måste lägga ner ditt egna liv. Den som försöker bevara sitt liv kommer att mista det den dagen vi dör här. Men den som lägger ner sitt liv för Jesus Kristus ska vinna det eviga livet. Han tar bort alla avgudar och dig själv som den största avguden. Han låter det handla om Gud genom Jesus Kristus. Mig, min och mitt försvinner ur ditt liv och det får handla om Jesus 100%. Och det är underbart. Jag ska ge er ett nytt hjärta. Ett nytt hjärta. Du ser på ett barn, det här rena hjärtat hos ett barn. Men sen när vi växer upp och möter lidande, möter saker där vi får långsamt men säkert ett förhärdat hjärta. Och vi ser hur vårt hjärta mer och mer blir format till sten. Men genom Jesus Kristus så ger han oss ett nytt hjärta. Ett hjärta av kött. Ett hjärta av kött. Där hans vilja ska skrivas på våra hjärtas tavla. Ett stenhjärta som får höra Guds ord. Orden bara studsar tillbaka. Men Jesus Kristus, han vill ge dig ett nytt hjärta. Som är mottagligt för Guds ord. Där det kan skrivas in i ditt hjärta. Så att du gör hans vilja av ett renat och ett nytt och mjukt hjärta. Det är Guds vilja för dig. Och det är Jesus Kristus som ger ett nytt hjärta. Och jag ska låta en ny ande komma in i er. Står det. Att en ny ande ska komma in i oss. Det är också löftet från Gud. Jesus Kristus säger det. Du måste bli född på nytt för att kunna se Guds rike. Bli inte förvånad för att jag säger att du måste bli född på nytt. Den som inte blir född genom vatten och ande kan inte se Guds rike. Men genom Jesus Kristus, genom tro på honom, när du lägger ner ditt egna liv kan du få uppstå till ett nytt liv i din inre människa genom Guds egna ande. Det blir ett nytt liv. Ett nytt liv där det handlar om Gud och hans vilja för ditt liv. Och den vägen är en välsignad väg. En väg av välsignelse. Din egna väg tycks verka vara vinning för en kort stund. Men den leder till fördärvet. Men Jesus Kristus väg, den leder till det eviga livet. Och den leder till välsignelse. Och hans stadgar ska vara skrivna i ditt och mitt hjärta. Genom Jesus Kristus. Det här är vägen till Gud. Det här är vägen till himmelen. Det här är vägen till den eviga salen i himlen. Där bröllopet ska vara mellan Gud och människa en dag. Om du ska vara med på det bröllopet så behöver du ha den rena, vita klädnaden som bara Jesus Kristus kan ge dig. Så jag välkomnar dig att komma till Jesus Kristus idag och ta emot den heliga ande. Gud välsigne dig. Det var från Moldavien. Det är där vi är och ska samla in pengar till den här veckan också. Vi hade förra veckan. Jag vill bara påminna er om att ni kan skicka in era bönämnen på Facebook eller på SMS med kodord bön. Och så ska vi be för era bönämnen när programmet närmar sig slutet. För det är väldigt viktigt, det är något vi tror på. Vi tror på helande. Jag vill också säga att jag sa ju precis när vi började att jag sa två överskrifter för kvällen ikväll. Den ena var en deal med Gud och den andra 7-Eleven. Och nu ska vi ta fatt med en deal med Gud. Hjärtligt välkomna, Maria. Tack så mycket. Peter. Tack. Hej. Kul att ni kunde komma. Mm, kul att vara här. Ja. Ni ser så fräscha ut. Alltså det är underbart att se. Det är så sommarfeeling över er. Det är så det ska vara. Peter. Ja. Vem är Peter Johansson? Ja, ursprungligen är han från Småland och sen 30 år tillbaks en Flensbo. Men från början uppvuxen i Nässjö då. Mm-hmm. Uppvuxen i ett kristet hem. Kristna föräldrar och
varit med i en baptistkyrka från 12-13 år gammal. Ja. Ja. Har det alltid varit liksom helt safe? Har du aldrig busat till i ungdomen eller har du liksom varit på det jämna liksom hela vägen? Nej, det har det inte varit. Jag har busat till det ibland, ja, måste jag säga. Det är en fot i kyrkan och en någon annanstans. Ja. Är det så att när man växer upp i ett kristet hem så får man en djup relation till Jesus när man växer upp i ett kristet hem hela tiden, hela vägen? Eller hur är det? Både och skulle jag vilja säga. Det är ju så. Men det är annat som lockar också. Ja. Som man gärna vill prova på. Jag var en nyfiken pojk när jag var yngre. så det är så att det är inte bara odelt positivt att växa upp i en kristen hem för att man blir osäker på, alltså är gräset grönare på andra sidan? Är det lite så? Jag tror att man är beskyddad för mycket när man är uppvuxen i en sån härlig trygg miljö, men ja, jag var sån, ja, att jag ville prova på också lite, tyvärr. Kanske. Tyvärr. Ja. Men det är ju en erfarenhet som man får när man alltså växer till och livet tag vidare liksom, att ja, man provade men ändå så var det inte något att satsa vidare på. Så är det. Det finns något mycket mer. Något mycket bättre. Det är mycket bättre. Ja. Så du har alltid varit förankrad i Jesus och tron på Jesus? Ja, det tror jag att jag har varit. Jag har aldrig lämnat min tro på Gud. Det har jag aldrig gjort. Nej. Nej. Utan den har alltid funnits där. Ja. Och det blir väl lite sådär att när man växer upp i en kristen hem så ligger det bak i bakhuvudet, även om man kanske går en annan väg. Så ligger det liksom där som ett fundament. Ja, men det gör det. Absolut. Och det är det som är skönt med att kunna ha barn och föräldrar som är kristna, att ha den möjligheten. Mm. Och det är inte så många gånger, man hör ju väldigt mycket om de här andra historierna om gängkriminalitet och allt det andra, alltså vad folk ramlar ut på. Men just den där, att människor har fått låta att växa upp i ett kristent hem. Det är ju väldigt värdefullt. Och det gör något med dig. Gör inte det, Peter? Ja, det är ju... Man vet ju att det alltid funnits folk som har bett för mig och liksom varit där. Och, ja, jag tror det har beskyddat mig många gånger. Ja. Att det har funnits folk som har bett. Både morföräldrar och föräldrar och ja, folk runt omkring. Kämpa för bönebarn. Mm. Ja. Men du började på något som heter Arken. Ja. Vad är det för något? Ja, det är inte båten Arken då. Okej, okay, det var ju bra. Utan det är en bibelskola som finns i Kungsängen. Mm. Här utanför Stockholm. Yeah. Ja. Och vi hade väl känt ett tag. Genom olika turer så kände vi att vi skulle gå bibelskolan när vi bodde kvar i Småland. Mm. Och det föll sig att det blev Arken i Kungsängen då. Ja. Mm. Men jag måste dra in den vackra kvinnan bredvid mig här. Maria, du är då alltså gift med Peter? Jajamän. Och hur länge har ni varit gifta? 34 år. 34. Alltså det tycker jag är så skönt att höra att folk är gifta. Det är inte alltid en solo, alltså en resa som är enkel att gå igenom. Äktenskapet? Det har väl varit medgång och motgång, men ja, det blir bättre och bättre. Det blir bättre och bättre. Vi blir klokare för varje år. Ja. Men Maria, berätta lite hur din uppväxt har varit. Ja, jag växte upp i ett icke-kristet hem då, med halvsyskon och ja, inte så väldigt olikt Peters uppväxt. Jag hade inte så mycket fasta ramar och regler på det viset alls. Nej. Utan det var ingen som brydde sig så mycket så på det sättet. Så att, ja, jag gick aldrig söndagsskola eller någonting sånt där. Men jag var nyfiken på Gud redan som liten. Så jag vet att jag frågade mamma ett par gånger. Och någon gång så minns jag att hon bad någon enkel bön av något slag. Så att, men hon var ingen i min familj var troende då. Så. Så att det var liksom inte något som skulle tillse att du skulle bli kristen? Nej, det var ju nästan
De ville ju inte det. Det var ju nästan tvärtom. Så att det var ju, ja. Mm. Men du berättade för mig att bara några, precis när du blev 19, vad hände då? Mm. Ja, jag bodde själv och jag tyckte inte om att bo själv eftersom vi var en stor familj hemma då, uppväxt. Mm. Att jag var mörkrädd. Och på kvällen när jag skulle sova så jag kunde inte somna. Jag tyckte det var obehagligt. Mm. Då bara fick jag en tanke att min mamma hade skickat med mig en liten sån här liten Gideonit-testamente, sån där nya testamenten som jag hade fått i skolan. Och jag vet inte varför hon gjorde det, men jag är otroligt tacksam att hon gjorde det i alla fall. Jag gick och letade rätt på den där i bokhyllan och tog fram den. Och jag hade haft den i flera år utan att läsa den. Och läste igenom evangelierna och kom till Johannes evangeliet. Och det var helt nytt för mig. Det var första gången jag läste om vad Jesus hade gjort och att Gud hade sänt sin son. Ja, det var helt nytt. Wow. Och jag tänkte att, är det här sant? Tänkte jag, då kan jag formulera för första gången i mitt liv min första bön till Gud. Yeah. Så jag bad Gud, hjälp mig så jag kan sova en natt. Och när jag hade gjort det så såg jag en, för min inre syn, mig själv ligga i en stor hand. Jag såg det väldigt tydligt och sen somnade jag och sov väldigt gott. Och all mörkerrädsla försvann omedelbart och hållit i sig sedan dess. Så att, Gud började verka på mig där. Så redan, men du hade inte tagit emot Jesus men du bara bad en bön, eller? Ja, det kan man säga. Det var en process fram. Det gick flera månader och jag kände ingen som var kristen. Så jag visste inte vad jag skulle göra. Jag smög in en gång i pingstkyrkan men vågade inte ta kontakt med någon. Men på många konstiga vägar där. Så till slut så jag gick i gymnasiet och jag rökte på den tiden. Så träffade jag en tjej i rökrutan. Och hon hade lämnat tron. Hon hade varit kristen. Men jag tänkte jag ska fråga henne. Så jag sa till henne, jag har börjat tro på Gud. Vad gör jag med det här? Vad ska jag göra nu? Jag vill veta mer. Och då sa hon att jag går ju inte längre med Gud. Jag är ju inte frälst och kristen längre. Men jag kan ta med dig till en kristen konsert. Så jag följde med dit någon vecka senare i Jönköping. Och där bad jag de här bandet som hade spelat att de skulle be för mig. Så att jag blev ordentligt frälst. Så där fick vi... Jag fick be frälsningsbönen och tog emot Jesus på riktigt. Och han blev herre i mitt liv. På en konsert? Ja, faktiskt. Det är lite coolt tycker jag. Det är liksom, är det så det ska vara? Ja, men det var helt underbart. Alltså, det var omedelbart så bara kände man en sån frid, ett sån lugn på insidan. Och jag visste att jag visste att jag visste att jag var Guds barn. Wow. Att jag var älskad. Så det var en hel omvändning, en radikal frälsning. Nej. Men då blev jag lite nyfiken. Den tjejen som du frågade, vad hände med henne? Har du haft någon kontakt med henne sen? Eller såg hon någon förändring hos dig? Eller? Hon såg en förändring hos mig, men jag vet inte hur mycket det innebar för henne. Om hon kom tillbaka sen, det kan jag inte säga tyvärr. Nej. Men jag är tacksam till att hon följde med mig. Och det är ju lite... Det är lite konstigt, ska man tänka, att en som har sagt att jag tror inte, men jag ska ta med dig på konsert. Mm. Mm. Alltså... Mm. Ja, men visst var det. Men alltså, hon var genuint glad att det hade skett någonting med mig. Så att, hon hade väl kvar någon form av tro längst in i alla fall, tror jag. Ja. Och du bad en enkel bön innan du hade tagit emot Jesus om att och du såg den här bilden med handen. Mm. Du tog emot Jesus på en konsert. Mm. Och var allt bara fröjd efteråt? Mm. Sen började jag en resa med Gud. Ja. Men jag fick... Det var många ungdomar i Nässjö, den staden jag bodde i, som hade en... De träffades tillsammans, oavsett vilken församling de var med i. Så att jag fick ett gäng med ungdomar som kom hem till mig en till två gånger i veckan. Okay. De kom med bibel, te, fralle, gitarren. Och så knackade de på. Och så satt vi liksom och läste bibeln och jag fick prata och ventilera alla frågor. Jag visste ju ingenting. Va? Jag hade så mycket frågor. Och vi bad tillsammans, hade gemenskap och så sjöng vi lovsånger och sjöng. För jag tyckte mycket om musik och så här. Mm. Så jag fick en helt ny... nya vänner på en gång. Alltså det var så, wow. Den biten var fantastisk. Alltså jag sitter när du berättar så ser jag för mig den bilden och sitter där med frallorna och gitarren och är klar för att dra igång lite lovsång här. Ja. Ja,
Det måste ha varit underbart. Ja, det var det. Det var fantastiskt. Det var... Vilken pangstor på att vara kristen. Liksom. Ja, det var jättehärligt. Och sen att det var liksom olika ungdomar från olika församlingar ändå funkade så bra. Så att det var helt fantastiskt. Ja. Och nu har vi hört lite från dig, Maria, hur du hade det med hur du blev kristen. Peter, en helt annan... Ja. Alltså hur du blev, för du var född in i det. Mm. Men så blev ni gifta. Eller ni mötte varandra. Så var det bara. Är det hans fel? Ja, jag frågade Maria om hon ville följa med ut och åka motorcykel en kväll faktiskt. Och på den vägen är det. Helt odramatiskt. Men det är, vi träffades där, vi fattade tycke för varandra och förstod att det här funkar inte om vi inte får fortsätta ihop. Och så har det varit. Ja. Jag vet att ert liv börjar verkligen att dra igång när ni hittar varandra och ni blir gifta. Ni har barn och familj, men också en del saker som hände. Det tar vi tag i rakt efter att vi har lyssnat på Jerusalem och pappa, vem har gjort? Ja, Jerusalem alltså med pappa, vem har gjort? Alltså det är ju bandet som man växte upp med och hur coolt som helst, underbart band. Och Peter, du lyssnade lite på Jerusalem, gjorde du inte det? Jo, jag lyssnade mycket på Jerusalem och mycket konserter var vi på. Mycket konserter också? Ja. Jag var liksom... Åkte du långt eller var du i närheten eller hur liksom? Allt inom 20 mil var nära tyckte vi då. Allt inom 20 mil, alltså idag så är det allt inom 200 meter liksom nära, men 20 mil. Ja då, det var det värt. Absolut, ja men Jerusalem och det, gänget där, de är ju helt underbara. De har ju texter som verkligen slår knockout på de mesta. Ja. Så det är verkligen evangeliserande. Men... Du hade något du höll på med för att du ville ju ha en fru. Ja. Vad gjorde du då? Jag bad. Bad, okej. Okay. Jag bad att jag skulle få en fru. Kanske inte trodde att bönesvaret skulle komma så snabbt. Men nej, okej. Okay. Det kom på 3 veckor och på den vägen är det. Ja, 3 veckor. Och det här, du var klar för det här. Ja, det var bra. Det var bra. Ja, det har hållit länge. Ja. Så det var inte fel. Nej. Men hur har det gått? Sen har ni barn? Ja, vi har 6 barn. 6 barn, okej. 4 flickor och 2 pojkar. Vuxna du allihopa. Ah. Hur är det för dem att ha växt upp i en kristen familj, tror ni? Ja. Jag tror det har varit... Bra. Vi har inte alla barnen med på vägen, har vi inte. Men jag tror att de flesta har tyckt det har varit bra, det tror jag. Sen händer det saker i deras liv också som man inte rår för som förälder. Men och de får olika erfarenheter, men i grund och botten så tror jag de tyckte det var bra. Det är lite som jag sa innan, att det ligger i bakhuvudet på dem. Mm. Det är som fundamentet. Mm. Och jag menar, föräldrar som ber, det blir ju aldrig fel. Nej. Och även som jag vet ju det, hur mina föräldrar har bett för mig. Och jag har varit en svår kille i min uppväxt. Så Gud förändrar. Och Gud, för allt är möjligt för Gud. Mm. Så ja, men det blir... Vi ska vara med och be för att barnen ska hitta hem. Ja. Mm. Det är väldigt viktigt. Mm. Jag har en liten fusklapp här. Jag sa det med... du gjorde en deal med Gud. Kan du berätta lite vad som hände innan du sa en deal med Gud? Ja, alltså jag hade en lång period i mitt liv där jag blev sjukpensionär på grund av att jag hade jättemycket ryggproblem. Och jag gick med konstant smärta 24 timmar om dygnet. Men så blev jag helad på ett möte i ryggen och all smärta försvann omedelbart. Wow.
Men jag var ganska blyg på den tiden och tyckte det var jobbigt att stå inför folk och berätta det här. Så att jag gjorde inte det så mycket. Jag hade inte frimodigheten att stå upp för vad Gud hade gjort i mitt liv. Sen hände det ju en sak med mina ögon och jag tappade min hörsel. Okay. Och vid ett speciellt tillfälle så bad jag till Gud att Gud, hela du mina ögon den här gången. Så då gör vi en deal, du och jag. Då kommer jag att vara redo att berätta vad du har gjort i mitt liv varje gång någon frågar. Och det var högst motvilligt, det ska jag ärligt säga. För att jag tyckte det var jättejobbigt att synas och jättejobbigt att stå inför folk. Jag hade verkligen skräck för det. Men Gud har hållit sitt löfte. Han har tagit bort den där helt och hållet. Så jag känner inget obehag alls nu. Och jag har hållit mitt löfte. Men ryggen, den blev frisk liksom? Ja, jag blev helt frisk. Helt hel. Och då tillbaka i arbete igen då, eller? Ja, det var så här att jag hade blivit utdömd av läkare och alltihopa. Så att det fanns ju ingen... Och när det hände så försvann smärtan helt och hållet. Ja. Och jag hade ju sjukpension som sagt, så att jag ringde till Försäkringskassan och sa att jag ville inte ha min sjukpension. Mm. För att nu var jag bara i ryggen. Och hon svarade, åh gud, så roligt svarade hon. Ja, det är honom du ska tacka för. Så jag... så att det var... Men jag hade inte frimodigt att berätta mer vad som hade hänt. Men jag sa i alla fall att det var han som du ska tacka för. Men hon ville inte släppa mig helt och hållet, utan jag fick sjukpension och kvar den ett litet tag. För hon trodde inte på mig utan tänkte att det kanske kommer tillbaka, ryggproblemen. Men under den här tiden som jag hade sjukpensionen kvar, då är det bara ett par veckor, så ringde Peter, min mans chef, till mig och berättade att Peters arbetskompis skulle flytta till annan ort. Och det kom helt oväntat. Och frågade om jag skulle kunna tänka mig att jobba som personlig assistent tillsammans med Peter. Ja. Så att Gud han ordnade både en ny rygg och ett jobb inom ett par veckor bara efter 7 års sjukpension. Så att det var fantastiskt. Alltså vilken, då måste du verkligen känna att Gud bryr sig om lilla mig liksom. Ja, jo, men det gjorde man. Det var den här överväldigande känslan att Gud älskar mig så pass mycket. Man kunde förstå att ja, men Gud, Jesus älskar alla, han har gjort så mycket för alla. Men att förstå det för en själv, det var svårt. Ja. Men det kände man väldigt trygghet. Vilken omsorg, vilken Gud vi har. Absolut. Mm. Och Peter, i den här perioden då när hon hade sjukpension och ont i ryggen. Hur var det för dig uppe i det här? Ja, det är ju tufft. Man kan inte göra allt man tänker. Det är svårt att företa sig saker som kräver lite mer fysiskt. Hon hade så pass ont i ryggen så att det var ju fullt sjå. Bara komma ner för en trappa kanske eller dammsuga ett rum och sen blir hon liggande efter det. Så att, det var ju tufft. Det var tufft inte bara för mig utan för hela familjen. Det var absolut, ja. Men när hon då blev frisk... Och jobbet kom, då måste du bara vänta på alltihop. Ja, det gjorde det. Och vi var med i en församling faktiskt i Katrineholm på den tiden. Och en gång jag hade ett bönemöte så kände jag att det var en man där som... Ja, man kände att... Han tänkte tanken att lösningen för det är att Maria blir helad. Och så var det. Det var ju en total upprättelse. Det tar tid att komma igång helt och hållet, men det var en total upprättelse. Mm. Och att hon blev frisk, fri från smärta och ekonomiskt då också med jobb och allting. Mm. Mm. Och det var ju helt underbart att vår yngste pojke, han var 5 år då. Och han liksom sa det, mamma du kan göra kullerbytta, du kan jula. Och på mosdag, några veckor efter jag hade blivit helad, så fick jag den finaste mosdagspresenten. Jag fick ett par löparskor, ett par guldfärgade löparskor. Ja. Så jag var faktiskt ute och sprang 3 gånger i veckan den sommaren. Och det önskar jag att mina läkare hade sett. Så att, med lovsång i luren här. Så att det var fantastiskt. Ja. Och så var ju allt... Ni var liksom på en uppåtgående kurva där. Mm. Men så hände det något. Du nämnde något. Ja, vi hade ju liksom levt nu ett tag då som en vanlig familj för första gången då på väldigt lång tid. Mm.
Just att jag kunde vara aktiv och vi kunde göra saker med barnen som en familj och så vidare. Och ekonomin började rulla på igen som en normal familj. Ja. Då var det 2012 när mina äldsta flickor sa till mig, mamma du hör inte. Och jag hade väl varit medveten om det, men inte, ja, jag försökte att liksom förtränga det lite på något sätt. Så de var på mig ganska ordentligt att du måste söka upp och kolla upp din hörsel. Mm. Så att jag fick en remiss från vårdcentralen i Flen till Kullbergska sjukhuset i Katrineholm. Jag kommer dit, jag tror det var i december 2012. Och där konstaterade de att jag har en lätt hörselnedsättning på bägge öronen. Men jag tänkte, ja men det är ett hjälpmedel och jag tänkte det ska nog funka, det är som glasögon. Så jag fick sådana fina små och tänkte det här ska nog gå bra. Yeah. Adionomen säger att när jag ska åka därifrån så säger hon att nu kommer jag kalla dig, sa hon. Vi brukar ha ungefär 5-årsperioder, intervaller. Mm. Men får du problem så hör av dig innan dess, sa hon. Och vet du vad? Den ska du få lov att berätta mer om. Men vi kommer till att ha ett litet inslag och så är Kristoffer klar på callcenter. Here lives a family with 4 children. The father is disabled with tuberculosis and the mother is in a severe need. Thank you for helping them. Thank you for helping us to visit them and bless them. May God bless you. Dear partners, we are visiting the poor in Moldova and blessing them with the blessings that you provide for. And we always invite them to come to the church, join a group. We have specific groups for the poor people where they serve meals and we help them to follow Jesus. We explicitly
tell them that the reason that we bless them, we help them, is that we love Jesus, and actually Jesus loves them through us in order to motivate them to commit their lives to Christ and follow Jesus. So thank you so much for helping the poor that generates faith and the decision to commit their lives to Christ and follow Him. It's more than feeding the hungry. It's discipling the poor in Moldova. Thank you so much. You have to celebrate with us the successful fellowship and discipleship for the poor in the groups of Moldova. At the moment, we have 127 groups, 1,976 people in the groups, and this great ministry, great move of God, life-changing move of God, is made possible because you invest with us. Thank you for giving for Christmas packages. Thank you for helping us to find the poor, to connect with them and help them connect with Jesus. May God bless you, Vision Norgay family. We continue to visit poor families and give them hope and love them. Thank you for helping us to show them love in a practical way. We really appreciate your investment with us. Thank you for loving Moldova. Thank you for investing us in the poor families of Moldova. Thank you.
bilder, det säger ganska mycket. Och när man ser de här bilderna från Moldavien så gör det något mer. Man ser att fattigdomen är reell och det här är Europa. Och vi är väldigt glada för att vi kan få lov att vara med att hjälpa Moldavien och Vision Norge att vara med att dela med av vår överflod, både ekonomi och det vi gör. När man bara hör musik och ser bilder så kan man också känna till hur de egentligen har det. Man ser och känner att det här är inte bra. Så har du möjlighet, hjälp till. Jag sitter här med Maria och Peter. Och vi har pratat om hur du blir kristen, hur du har levt ett kristent hem hela livet. Och ni blir gift, du bad med fru och du har haft en fru i 34 år. Du är en evighet. och så berättade du, Maria, att du hade blivit sjuk. Med din, du hade fått ryggproblemer. Mm. Men blev helad. Ja. och frisk. Ja. Och så började du berätta något angående din hörsel. Mm. Att du hade varit hos läkaren och hon hade skrivit en remiss eller något. Mm. Kan du berätta lite mer? Jag fick ju en tid för undersökning till adenomerna i hörcentralen i Katrineholm. Mm. Och de konstaterade att jag hade fått en lätt hörselnedsättning på bägge öronen. Så att jag fick mina första hörapparater i, jag tror det var januari 2013. Den är små, fina. Yeah. Ja. Men de brukar bara kalla vart femte år, det sa adenomen. Så att jag skulle höra om mig ifall det blev problem. Och det blev det väldigt snabbt. Jag vaknade i morgon ett par veckor efteråt och det var som glasburk över mina öron. Så jag förstod att någonting hade hänt. Okay. Jag fick ny tid och kollade upp då det hade försämrats. Och så höll det på i väldigt rask tempo. Ungefär med 5 veckors intervaller så vaknade jag och så var det ytterligare som glasburkar i öronen. Så att jag tappade, min adenom förklarade att om jag talar om det här i procent så har du tappat ungefär 80% på 1,5 år. Ja. Hur fort brukar det ta att när man liksom förlorar hörseln? Ja, det är väldigt, väldigt snabbt. De var väldigt bekymrade. Det brukar absolut inte ta så lång tid överhuvudtaget. Och ibland så stannar det av och inte blir sämre överhuvudtaget heller. Så, att det, är... Så det är inget facit svar på det? Liksom. Ja, jag fick en diagnos av överläkaren. Och det var att i innerörat, i koklean, så sitter det hårceller som fångar upp ljudet. Och de i mitt fall bröts av och föll av alldeles för fort. Okej. De visste inte säkert att det kunde bo på olika anledningar vad det bodde på, men så var det. Så att det var en tuff tid igen i vårt liv. För ni hade ju precis bara några år innan kommit ur det med ryggproblemen och det du hade. Mm. Och så, Peter, hur var det här då? Plötsligt landar du upp i det här utmaningen. Ja, det var det. För att det är ju, att kunna kommunicera är viktigt. Mm. Kunna prata så här var ju omöjligt. Mm. Utan, det blir ju väldigt konstigt när man ska bokstavera, tala sakta och kanske enstaka ord. Hon uppfattar bara en bråkdel av det man säger. Så att det var inget bra. Och, kunde ju inte ha kontakt med våra barn. Kunde inte prata i telefon. Nej. Det är sms, men det blir inte samma sak. Nej. Så det var mycket som haltade och socialt. Så fort det var mer än kanske 2-3 stycken så försvinner ju ljudet. Det blir ett sål. Ja. Så att det var en svår tid också. Mm. Så det är från att hjälpa henne och bära henne, alltså en bära henne från sovrummet och ut på grund av ryggen så alltså, blir det nästan som en tolk för henne då? Och ut mot andra? Så var det ju när vi träffade folk ute på stan eller när vi ute gick med hunden eller så fick jag ju ta. Och Maria, det blir att man inte vågar riktigt för man är rädd att missuppfatta och man är rädd att höra fel. Och, och allting, alltså, ska man beställa tid hos frissan så måste jag ju ringa och tandläkaren och till och med till hörcentralen för de har bara telefon. Av alla saker, de som borde haft. ja, så det var ju mycket. Men hur, alltså, kan du förklara hur det är att inte höra? För oss som hör hela tiden. Alltså det... Ja, det är ett väldigt utanförskap. Okay. Det sociala är ju det jobbigaste som Peter säger. Just det här att inte kunna interagera med andra människor.
jag kunde ju fortfarande tala precis som vanligt, men jag kunde liksom inte, det blir ju ingen dialog. Nej. Utan det blir ju enstaka liksom man kan. Så att det blir ju, ja, för mig blev det ju så att man, jag lärde mig ganska hyfsat att läsa på läpparna, men det blir ju ändå man tvungen att koncentrera sig jättemycket och man blir trött. Och till slut orkade man inte. Nej. Och man drog sig väl undan lite. Man tyckte man var jobbig. Så på ett sätt så du var i ett fängelse. Även om du kunde få med dig vad folk sa med munnen. Mm. Men så, alltså, och du kunde prata, men du hamnade i din egen bubbla på något sätt. Då. Ja, det är precis så är det, som en glasbubbla. Ja. Att man blir, ja, ett utanförskap, ofrivilligt utanförskap. Och sen, jag kunde ju inte teckenspråk och sånt där heller, fast jag blev erbjuden det. Så att jag kunde ju liksom inte kommunicera på något vis heller. Nej. Men du sitter ju inte i en bubbla nu. Nej, jag gör ju inte det. Berätta vad som hände. Ja, det är ju så att jag kunde ju bara vända mig till en enda person, och det var Jesus. Och med honom kunde jag ju kommunicera fritt. Det var inga problem. Men det var ju också, för mig var det, jag bar väl på en besvikelse inom mig. Jag var lite frustrerad och arg på Gud utan att jag visste om det. Och det poppade väl upp efter ett midsommarläge vi hade haft. Då hade vi talat om gemenskap och vad vi kan tillföra. Och jag kände mig väldigt utanför. Så att kom hem efter midsommarläget och var väldigt ledsen och väldigt arg. Så passade jag att tona prydnadssaker och slängde i golvet, och det var helt olikt mig att göra något sånt. Så Peter kommer ner och undrar vad det är med mig, och då storgråter jag. Och så kommer det bara upp en sån här vrede. Gud, varför en gång till? Varför? Och då sa Peter, nu går du in och stänger dörren och gör upp det här med Gud själv. Och det var väldigt bra att han sa det. Jag fick lägga ner den där frågetecknen och den där besvikelsen som man inte vet varför. Ja. Jag fick bara lägga ner det vid Jesu fötter och be om förlåtelse. Ja. Sen på kvällen när jag skulle gå och lägga mig var jag fortfarande ledsen. Men jag kände att jag hade gjort det jag kunde själv. Mm. Och då hände det som var så fantastiskt, som bar mig sen. När jag lägger mig ner på kudden så hör jag, inuti mig så hör jag Gud säga, Maria, det här är inte min vilja för ditt liv. Jag hör det väldigt tydligt. Jag känner att Gud verkligen inte vill att jag ska ha det så här personligen. Mm. Mycket mer personligt än vad jag någonsin hört, fast jag varit frälst så länge. Va? Ja. Och jag bara känner att Gud älskar mig. Jesus har tagit sjukdomen för min skull. Och jag känner att det här kommer att bli bra. Ja. Det kommer att lösa sig. På något sätt så förstärks min relation med Gud. Att jag får, varje gång jag är ledsen så får jag bara komma ärligt. Precis som jag är till honom. Ja. Och veta att han har omsorg om mig. Och varje gång så kände jag att han lyfte mig på ett övernaturligt sätt. Mitt i det här som var jobbigt. Mm. Och han talade på ett nytt sätt. Som jag aldrig trodde man kunde höra honom. Det är helt fantastiskt. Ja. Jag satt och skrev, jag har en sån här andaktsbok. Jag började med att läsa Bibeln, be som vanligt, och sen hade jag en liten andaktsbok. Och så frågade jag Gud, nu kommer jag inför dig igen, har du någonting att säga till mig? Mm. Och han svarade varenda gång. Och det var faktiskt så att 2 dagar innan jag blev helad i mina öron, och jag nedskrivit i min bok där, så sa han, nu kommer ett nytt kapitel i ditt liv. Wow. Och jag hade absolut ingen aning om vad som skulle ske 2 dagar senare. Men det var precis det han gjorde. Ett nytt kapitel. Ja, det blev så. Men vilket partaj det måste ha varit hemma hos er när miraklet hände. Ja, ja, vi grät och skrattade om något annat faktiskt. Ja. Så var det. Så var det. Ja. Det är helt otroligt. Alltså, det är ju bara egentligen en liten grej för Gud. Men det handlar om att vi måste söka honom. Alltså ta tag, alltså komma till han med det som vi har på våra hjärtan. Och du hade ju, ja, jag tror att våga komma ärligt. Mm.
vi vet ju att det hänger inte på mig, utan det hänger på vad Jesus har gjort. Ja, precis. Men jag kan inte ta emot någonting från honom om jag inte kommer till honom samtidigt. Nej, precis. Så att, men samtidigt så, sjukdom finns ju här. Ja. Och alla kan drabbas. Och det är liksom någonting vi lever med. Mm. Och en del blir friska och en del inte. Men för mig, jag var ju framme och fick förbön jättemånga gånger. Ja. Och det hände ingenting. Nej. Men sen hände det. Mm. När man minst anade. När jag inte kände att jag alls gjorde någonting eller förtjänade någonting eller hade tro överhuvudtaget. Då skedde det. Ja. Och det här var ju, överläkaren hade sagt att jag skulle bli helt döv. Mm. 2014 fick jag det beskedet. Jag fick den diagnosen. Men 2016 så hände det någonting helt annat. Ja. Mm. Amen. Mm. Underbart. Maria, du har skrivit en bok. Ja. Mitt livsmirakel. Ja. Den här kan jag bara säga att om du har lust att läsa hela historien till Maria, så kan du hitta den på Sjöbergs förlag. Mm. Är det så? Jo. Mm. Och den är, alltså den är, jag tänker ju, nu har jag hört er sitta här och berätta, men jag måste nog läsa den ändå. Det tycker jag. Det tycker jag. För att, men det som jag satt och tänkte när du berättade att det var så tyst, det var att det kunde ha den stillheten med Gud. Som är så svår att få den stillheten idag. Jag känner det själv när jag söker Gud. Mm. Det är så svårt att få den tystheten liksom. Mm. Men det var kanske inte det du tänkte på när du var... Ja. Var det det? Jo, men det var exakt det är det. Mm. Att jag tror Gud är mer personlig och mer angelägen om att tala med oss än vad vi förstår. Ja. Men det är så mycket annat runt omkring. Så att jag fick ju den biten för att jag hade inget val. Nej. Men samtidigt så har jag kvar, Gud har kvar det, gett mig kvar den biten fortfarande fast jag hör nu. Och det, alltså, jag vet att den är tillgänglig för alla. Mm. Mycket, mycket mer än vad vi förstår. För Gud är en god far, han är intresserad av oss. Ja. Han bryr sig om oss. Han vill vara med oss, han vill hjälpa oss, han vill liksom interagera i allt i våra liv. Mm. Han är god. Han är god. Ja, han är god. En deal med Gud. Mitt livs mirakel kan ni läsa av Maria Johansson. Peter, Maria, tack för att ni kom. Då är vi strax tillbaka efter en liten paus. Jag vill bara nämna boken till Maria Johansson, Mitt livs mirakel. Har du möjlighet, kolla in den. Kanske du kan ta och läsa och bli inspirerad. Och höra om Guds mirakel. Hos en svensk. Är det möjligt? Gud jobbar i Sverige också. Underbart. Jag har med mig en cool kille. Jag vill bara säga välkommen till oss. Tack så mycket. Kul att du kunde komma. Tack. Vad tänkte du när du hörde om Maria och tappa hörseln? Liksom? Det är väldigt, väldigt inspirerande. Jag försökte få ett tag på boken, men hon hade inte med sig något exemplar. Okay. Så det skulle bli kul att beställa. Ja. Faktiskt. Men hon berättade att hon först hade ont i ryggen. Och så blev hon helad. Och så förlorade hon hörseln. Alltså det kunde ju ta luften ur vem som helst. Ja, det är lätt att bli nedslagen när man får liksom problem på problem och så. Ja. Så det är ganska underbart att se henne så framåt nu och så frisk. Ja. Men Charles, vem är Charles Haddad? Ja, jag vill säga att jag är en vanlig kille, men det tror jag ingen i min närhet skulle hålla med om. Ja, vem är jag? Jag vet inte. Är du svensk? Jag är någonstans mitt emellan. Något mitt emellan. Okay. Mina föräldrar kommer från Libanon. Okay. Så de kom till Sverige 87. Jag flydde från inbördeskriget. Okay. Och det tog slut 89. Och jag föddes 89. Okay. Så jag föddes i Trollhättan. Vi flyttade väl runt över hela Sverige skulle jag säga. Letade efter jobb. Och, ja, man tog det man kunde på den tiden. Ja. Det gör man väl fortfarande. Inte. Det gör man ju. Men Sverige tog ja, väldigt väl hand om oss. Så bra. Vi är fem barn.
Och Pingstkyrkan hade en stor roll i liksom vår integration, om man får säga så. Så att dina föräldrar var kristna? Ja, de har en kristen grund. Okay. Innan de kom till Sverige. Aha, så Pingstkyrkan var ett naturligt hem för er att gå då, eller? Ja, kanske inte naturligt, men det blev väl det. Det fanns arabiska grupper i Pingstkyrkan och då blir det lite, liksom, tröskeln inte så hög. Nej. Så kunde man samlas och liksom, ja, prata med varandra, be till Gud och bara umgås. Och kyrkan där var hur kul som helst? Det var det bästa du visste? Det var... Nej, jag ska vara helt ärlig. Det var... Jag hoppas inte någon gammal predikant eller pastor sitter och lyssnar, men det var jobbigt. Ja. Det var jobbigt. Morsan, ja, hon ville väl att vi skulle gå dit. Mm. Och jag förstår henne. Vi växte upp i Botkyrka och det var ganska rörigt. Så jag förstår att hon ville att vi skulle vara i jag vill inte säga institutionen, hon ville att vi skulle vara i ett område, ja, i en gemenskap som i alla fall inte erbjöd kriminella verksamheter och sånt. Mm. Så hon mer eller mindre pusha oss dit. Jag och min lilla brorsa. Mina äldre bröder var nog lite för gamla för att... Ja. Så de vågade säga ifrån att det här var inte... Ja, lite så. Så jag och min lilla brorsa var med i Botkyrka Pingst i väldigt många år. Mm. Ja, var med. Vi var längst bak. Och, ja. Men ni satt hela mötet och lyssnade in? Någon gång kanske. Men vi gick ju oftast kanske i mitten av en predikan. Det var jobbigt, det var liksom, man fick ont i ryggen och det var obekvämt att sitta still och lyssna och man fattade inte så mycket. De gjorde säkert ett jättebra jobb som pratade, och, men vi var inte med. Nej. Vi var inte med. Men hur blev då ditt förhållande till Jesus när du hade liksom den här att du blev pushad in i... Ja, krystat kanske. Jag vet inte. Nej, men det var ju, du vet, jag kan inte ens tänka tillbaka på den tiden för att jag visste ju så otroligt lite. Mm. Av det jag vet och kan och känner. Och det fanns ju ingenting av det. Även om jag liksom, det har betytt jättemycket för mig att få ha varit i en sån miljö där människor verkligen kämpar för att visa varandra kärlek och man ska hjälpa liksom de svagaste och alla är lika. Det spelar ingen roll om du har mycket pengar, lite pengar. Så det har varit enormt viktigt för mig att få vara med i kyrkan. Mm. Många av dem jag växte upp med hamnade ju tyvärr i en kriminell bana. Okay. Men jag kunde ju inte, för jag hade antingen idrotten som jag också tvingades in i eller kyrkan. Så det fanns liksom inga andra val. Alltså bara en fråga bredvid. Gjorde du något frivilligt överhuvudtaget? Jag vet inte. Jag vet inte. Alltså det var ju liksom ingen så här... Jag vet, man vill ju hedra sina föräldrar. Man vill ju liksom... Ja, de vet man har bäst, respekt för dem. Ja, och i efterhand så är det klart. De visste ju bäst. Ja, visst gör de det. Men då kände man kanske inte att det här är vad jag vill göra. Men du berättar idrott. Har du varit aktiv? Ja, jag började träna judo som en kampsport när jag var 12 i Huddinge. Och... sen bara fortsatte jag och det har ju liksom varit en väldigt stor grund för den jag är. Jag har haft en helt underbar tränare som heter Ann Löf och hon har ju fostrat mig mer eller mindre. Liksom varit min extra mamma. Som jag inte heller liksom, det var ju svårt att ha en sån hård fostran för det var verkligen disciplin, det var respekt och man ska ta hand om varandra, man ska ta ansvar för sina, ja, allt som man gör. Och. Mm. Så vi tävlade väldigt, väldigt mycket och reste runt och varje helg tränade vi och det var läger och det var ju träningar hela tiden. Tänkte du något på Jesus under den tiden då? Ja, alltså jag och lillebrorsan var ju de kristna bröderna för det var inte så jättemånga som var kristna då. Så även om vi nu i efterhand kanske inte tycker att vi var så superkristna så var ju vi väldigt liksom kristna för de andra eftersom att vi uttalat så. Men vi går i kyrkan och vi missade vissa fyspass med flit för att vi skulle till kyrkan. Så då blir det liksom de kristna grabbarna. Ja. Okej, men ni var alltså ändå på något sätt ett positivt motvikt alltså till det andra som hände liksom. Ja, ofrivilligt kanske. Jag vet inte, du vet, det var ju min tro var ju väldigt vacklig om jag säger så. Ena stunden var det liksom nej men Gud finns och så är det. Och andra stunden när någon sa ja men du Gud finns inte alls så vart man liksom helt så här oj finns Gud och jag var väldigt ostadig.
i min tro, så vill jag säga. Och du hade inte någon sån här som du gick i församling eller ungdomsmiljö som kristent eller relaterat? Jo, jag gick ju liksom till ungdomssamlingar och på fredagkvällar. Och ja. Det var ju underbart. Jag var med i kaféteamet liksom, hjälpte till att servera mackor och sånt. Du vet, jag älskar ju service, det är inga problem. Ja. Så, men det var ju det för mig mest. Ja. Så jag hade liksom ingen mentor, jag hade ingen som kunde... Jag sökte det, jag frågade liksom, kan du vara min mentor? Men det fanns liksom inte tid för dem jag frågade. Och... Mm. Så jag hamnade väl mitt emellan stolarna kanske. Okej, okay, yeah. Men då, Charles, hur mötte du då Gud? Alltså, jag menar, inte... Alltså, var det något speciellt i kyrkan som... Eller Jesus? Alltså, det var inte något där av betydning som... Du vacklade, säger du? Ja, alltså... Och idrotten, då var du liksom den kristna, även om du inte var den kristna. Alltså, det... Ja. Vart mötte du Jesus? Alltså, så här, jag ska inte ta bort någonting från de åren jag hade i församlingen, för att mycket har ju byggt på mig, även om jag inte, du vet, vetat om det, men du vet, att tillbringa tid tillsammans med människor som tror och att vara liksom i sammanhang där liksom Gud är centrum och inte allt det andra, det gör mycket med en person, även om man inte liksom känner det kanske för stunden. Nej. För mig, jag levde ju inte som någon supervärsting. Jag var inte kriminell. Jag kanske snattade någon gång. Och jag drack kanske några gånger per år. Jag var idrottsman. Så det var liksom inget superallvarligt. Men jag jag verkligen började söka Gud. Kanske för 7 år sedan. Okay. Då var det inte ens jag som tog initiativ. Utan det var Gud själv. För jag hade en dröm som var väldigt, väldigt, väldigt klar. Väldigt liksom udda och... Och jag vet inte om den är ganska detaljerad, men det var liksom ett samtal i en dröm där Gud ringer mig. Okay. Så jag fick prata med Gud och han sa några saker som skulle hända mig. Och jag förstod inte så mycket. Men det... Vet du vad, Claes? Det tar vi efteråt. Ja. Nu är det ett litet inslag och så är Kristoffer strax tillbaka här. Спасибо Богу, мы его очень любим. Мы его очень любим.
Hello, dear partners. We are visiting with these poor people, and we are so grateful that we are blessed to have gifts for them provided by you. Thank you so much for giving so generously for Moldova, for the poor families in Moldova. God bless you. Gripen och nästan förstörd när man ser de här bilderna verkligen. Mm. Ja, man ser ju verkligen att det är misär mer eller mindre hur de här människorna lever. Ja, mer eller mindre. Det är väldigt mycket misär. Ja. Så att det är, alltså, hopp känner jag för dessa människor att Gud har det. Och det är både med evangelium, det är att de får bli helade och att Guds kraft kommer. Men det är också att vi ger en hjälpande, välsignande, kärleksfull hand. Och det får du vara med nu i den här insamlingen som går till dessa människor i Moldavien. Mm. Så hur kan man ge då? Och man kan ju ge via bankgiro, var det ju. Genom bankgiro. Då smsar man. Smsar man till 72721. Precis, 72721. Och så skriver man Moldavien. Precis. Sms-et. Ja. Det är bara det. Då får du ett svars-sms. Där får du all information för det. Du kan också swisha in. Och då swishar du in till nummer 123-218-0743. Eller så finns det, om man är i Norge, så har vi Vips. Ja, Vips-numret är ju 22-10-11. Precis. Och sen kan du alltid ringa in. Telefonslussarna är öppna, och har du några frågor eller så ring in också om det. Skriv i kommentaren också, annars eller skicka mail till oss. Så du kan ringa in till 08-677-7676. Alltså 08-677-7676. Och du ger en valfri gåva, det som du vill. Är det 20 kronor, eller är det 200 kronor, eller 1000 kronor. Många har gett 100 eller 150 och 200, och flera har också gett större belopp som 2000 och 1000 kronor då, och därför att hjälpa dessa människor. Så var med och Gud välsigne dig. Gud välsigne dig.
Ja, det är Moldavien. Så ser det ut där nere. Så har de det. Charles, du är pappa. Ja, det är jag. Hur är det att se sådana här bilder som det här? Jag ska vara ärlig, det är ganska jobbigt. Det är ganska jobbigt och jag hade nog inte känt samma sak om jag inte hade haft en liten tjej själv. Nej. När man ser barn som får liksom ett litet kex eller så tänker jag hur glad min dotter blir när hon får ja. Liksom en snacks eller någonting. Och det gör ganska ont att se vilket överflöd vi har och hur lite de har. Eller hur? Skillnaden för din dotter eller mina grabbar när de får ett kex så att de har ju massor. Ja. Men det här är mat liksom. Ja, som... ja det är jobbigt och jag tror nog att jag och min fru kommer vilja vara med och stötta. För att det är verkligen inte, alltså det gör inte så mycket för vår ekonomi att ge en hel familj mat en månad. Det gör inte så mycket för oss i vårt land. Nej. Så. Ja, nej. Och det är bra att man kan vara med, att ställa upp liksom, att göra en skillnad för människor. Det är det som det står i Bibeln också. Ja. Men Charles, du berätta. Du fick en dröm. Ja. Kan du ta oss vidare? Ja. Du vet, när jag fick den här drömmen så var det verkligen så här. Jag hade ju inte haft någon sån konkret dröm vad jag kan minnas. Mm. Så för mig var det var detaljer, det var färger, det var liksom... Det var meningar, det var ord, jag kommunicerade och jag kände fysiskt saker hända mig. Och det fick mig att vända mig till liksom de kristnaste jag kände. Vem kan förstå vad det här är? För jag visste att Gud försöker säga någonting till mig, men jag vet inte vad det betyder. Mm. Vad menar han? Och jag kan inte dela drömmen, för den är ganska personlig. Liksom. Men den fick mig att börja jaga. Jag började jaga Gud. Mm. Vad är det du försöker säga? Så det tog några månader innan en person gav mig en liten tydning. Bara, du, jag tror att det är det här som Gud försöker säga till dig. Och det gjorde att jag kanske sökte mig lite mer till kyrkan. Mm. Men jag var ändå... Liksom gjorde mitt, jag jobbade som snöröjare då. Mm. Så jag stod på pendeltåg, tunnelbanan. Ja. Och stod i tunneln och väntade på tåg. Och så varnade jag de andra som stod och röjde och så vidare. Så det var säsongsjobb liksom. Så okay. Vi jobbade hela tiden för att tjäna pengar. Vi hade ju inget annat liksom. Nej. Ja. Och du, när du jobbade som snöröjare, var det då Gud mötte dig? Eller hur var det då... Det tog fatt. Ja, det var en, inte kanske mot slutet av snösäsongen som jag blev inkallad extra. För jag jobbade på fritid samtidigt eftersom att det började ta slut, det här snöjobben. Så då sa de, kan du komma in och jobba extra? Vi betalar dig även om du kommer sent. Liksom. Mm. Och jag sa, men varför kallar ni in mig? Alla vill ju ha de här jobben. Det finns ju 2-3 pers före mig. Mm. Alla tackar nej, de är sjuka, vi måste ha dig. Kom in. Så jag sa okej, okay, jag kommer in och jag kom dit och då var det ett gäng grabbar som jag skulle jobba med. Som jag verkligen inte ville jobba med. Asså. Vi var lite ovänner. Okay. Och så såg jag en ny kille och jag tänkte, du får åka med mig i min bil. så han var okej, okay, han var ny, satte sig i min bil och vi åkte och jag såg direkt, han är muslim. Okay. Tänkte, jag såg det på honom, han var väl kurd eller något sånt från Botkyrka, det är lätt att se. Okay. Så jag hade min CD-skiva i bilen och min musik, det var blandat lite reggae, lite R&B, några lovsånger, du vet, man är ju ändå lite kristen. Så då kommer en lovsång och jag bara, just det, jag har ju lovsång och han är muslim och jag bara, åh nej, jag kan inte, vad håller jag på med? Nej, men då bara, nej, nu ska jag vara kristen, han ska inte komma och diktera, han har inte sagt någonting, han sitter ju helt stilla med det, han har inte sagt så mycket. Men då istället för att sänka så höjde jag, för nu ska han få höra att jag är kristen, tänkte precis. Jag. Precis. Och låten spelas. Mm. Och han tittar på mig och han säger, är det här en lovsång? Ja, det är det. Typ, har du problem med det eller? Och han bara, är du kristen? Jag bara, ja men nu, typ, jag tänkte, skämtar han, ska han utmana mig i min bil? Ja, ja. Ja, jag är kristen. Är du frälst? Jag vet inte vad det betyder, men jag bara, ja, jag är frälst. Jag har ingen aning, du vet. Han bara, jag också. Jag bara, va? Du? Men du? Så, och så, ja, vi hälsar, lärde känna varandra. Och han var före detta muslim. Han berättade hur han hade liksom haft en hel
ett par år av depression. Han var liksom självmordsbenägen, hade funderat hur ska jag ta mitt liv och gått på liksom perronger och bara undrat ska jag hoppa nu. Men han var ju ändå liksom rädd. Han tänkte, vad finns det efter döden? Jag vågar inte. Så han hade sökt lösning, men han hade inte funnit det. Han hade inte hittat någon som kunde hjälpa han. Ingenting. Så då hade han sa till mig liksom att jag stod och så sa jag Gud, eller liksom vem du nu än är i himlen. För han tänkte, det måste ju finnas någonting. Hjälp mig, så kommer jag tro på dig. Och då bestämde han sig för att jag ska inte ta mitt liv idag i alla fall. Och så gick han hem och så stötte han på en man på plattan. Jag vet inte hur långt efter, men som kom fram och berättade om Jesus. Och då lyssnade han ju lite extra noga, för han tänkte, okej, kan det här vara någon som når ut till mig? Liksom? Och då började någonting i honom. Och sen hamnade han på ett möte med före detta kriminella och drogmissbrukare som hade blivit fria, som hade mött Jesus och liksom blivit fria från sitt drogmissbruk. Och där och då kom någon pastor, tror jag, eller präst och frågade honom, skulle du vilja bli fri, liksom, ta emot Jesus? Och han berättade att han bad och upplevde ett sånt enormt mörker när han stängde sina ögon. Han kunde inte öppna sina ögon. Och då kände han liksom att Gud talade till honom och sa, det här är mörkret som du har levt i. Wow. Nu sätter jag dig fri. Och så när han öppnade sina ögon så han beskriver som att allting fick färg. Wow. Varenda människa han såg, han kände som kärlek till dem. Och tomhet hade blivit, liksom, det hade blivit fyllt med liv. Och han sitter och predikar för mig. Och jag blir nästan arg. Bara, vem är du? Jag är kristen. Yeah. Du kan inte komma som ex-muslim och börja berätta för mig hur det är att vara kristen. För jag känner inte igen det han pratar om. Nej. Vad snackar du om? Leva rätt och inte synda. Och allt det var ju så här. Vad snackar du om? Så vår relation liksom började där. Och vi pratade väldigt mycket. För jag var ju intresserad. Jag tänkte, här är någon som vågar prata med mig som en man. Tänkte jag. Han var ju ung. Men han var ändå liksom väldigt modig. Han vågade adressera saker i mitt liv. Bara, Charles, du säger att du är kristen. Men du lever så här. Och du lever liksom så. Så han var ganska rak och tydlig. Otroligt rak. Och jag behöver det. Jag vet att i Sverige är det kanske inte det. Det är inte normen att kanske gå fram och konfrontera människor. Och säga så här. Men han gjorde det. Och jag behövde det. För det fick mig att verkligen tänka om. Och mitt liv var liksom så här. Vad är det som händer? Han presenterar en bild av tron som jag inte känner igen. Och det fick ju mig att börja liksom ifrågasätta. Vad tror jag på? Och varför? Ja. Jag förstod inte. Men jobbet tog slut. Snön var liksom borta. Men vi fortsatte umgås. Vi samlades och han började liksom öppna Bibeln. Och jag bara, åh, vad är det här? Du vet? Alltså, jag hade ju knappt läst någonting. Det var ju sagor för mig. Ja. Typ Josef och hans bröder. Och det var liksom så här kraftfulla sagor. Liksom man fick empati och så. Men jag visste ju ingenting. Så jag var jätteintresserad. Men jag var väldigt arg på honom också. Okay. För det, liksom, jag bar på väldigt mycket ilska. Jag slogs aldrig, men jag kunde vara väldigt explosiv. Och alltid när han konfronterade mig så jag ville ju slå till honom. Men samtidigt ville jag ha honom nära mig. Så det var liksom en form av hatkärlek till det han sa. Ja. Och han banade väg för mig att verkligen rannsaka mig själv. Vad tror jag på? Och varför? Det är för mig de viktigaste frågorna man kan ställa sig. Varför tror du? Och vad tror du på? Så i bilen så var det en ex-muslim som fick en kristen, som kallade sig kristen, till att börja söka Jesus? Ja. Och så var det. Och vi var jätteolika. Men det var ju någonting med honom som fick mig att vilja umgås med honom. Mm. För att, jag menar, han, uppenbarligen så har han hittat någonting. Så jag minns att jag satt hemma på min säng. Mm. Ensam. Det var ingen där. Det var ganska odramatiskt, men jag sa Gud eller Jesus eller vem jag nu än ber till. Jag var så förvirrad. Vad tror jag på? Jag fattar ingenting. Men vem du nu än är, om du finns, liksom, jag vill följa dig. Om du finns, så visa det för mig. Jag vill, jag sa gå all in, pokertermer liksom, men jag vill inte leva något halvdant liv i någon form av, jag är inte sån. Så
Och den natten hade jag en till dröm. Mm. Så nu har jag haft liksom den här stora feta drömmen i början. Och så nu hade jag den här en till dröm. Och i princip var det bara en röst som sa till mig, jag vill ha 70% av din tid. 70%? Ja. Tanken, håll på tanken. Vi ska ta det. Vi ska bara höra lite på Staxet innan vi går vidare här. Jag har en hur skön kille som helst här med mig. Charles, vi är ju mitt i ett fantastiskt livshistoria här. Alltså en ex-muslim som predikar för en som kallar sig, eller namnkristen. Det var hans ord, namnkristen sa han. Namnkristen. Vi avslutade innan Staxet trampade igång sin låt här med 70%. Ja, jag hade en dröm. Efter att jag utmanat Gud och sagt, liksom, jag bara visar det för mig. Mm. Så vill jag ge allt. Och då säger han, ge mig 70% av din tid. Och jag vaknar och var så här, 70% av min tid. Så börjar jag räkna, men om jag sover 8 timmar och ska gå på toa, vad är 70% av min tid? Ja. Men jag vart ju arbetslös, snösäsongen var över. Så jag hade liksom ingenting förrän i november, kanske oktober, när snön drar igång. Jag hade liksom ingenting planerat. Jag skulle träna inför EM i Belgien i sommar. Det var allt jag hade. Ingen jobb, jag bodde hemma. Jag var väl en 24 kanske. Så det var liksom, jag söker Gud. Ja. Så jag försökte ge han 70%. Jag räknade inte, utan jag bara kände att det är väl allt, tänkte jag. Ja. Så jag utmanar Gud och han utmanar mig tillbaka. Okej, på vilket sätt? Ja, men jag säger, visa mig. Och han säger, ja men sök mig. Liksom jaga mig. Alltså, jag har inte reflekterat så mycket över det. Jag bara gjorde. Jag bara okej. Okay. Så jag liksom försökte läsa Bibeln. Jag läste att man kan fasta. Så jag fastade och typ blev hungrig efter en halvtimme. Du vet, morsan bakar bullar. Och så vart det. Men jag jagade Gud. Och varje dag så upptäckte jag någonting nytt. Och drömmarna bara ökade. Det bara kom mer och mer. Och ibland kunde jag drömma kanske 7-8 drömmar per natt. Och det var ju utmattande, ska jag säga. Ja. Rent fysiskt, för att jag mindes ju 8 drömmar. Så var jag tvungen att skriva ner dem. Och ibland så var det om en specifik person. Och jag tänkte, händer det här i den personens liv? Jag måste fråga. Ja. Så jag sa, du, jag drömde det här om dig. Och jag vet inte. Och då sa han, jo, men det är det jag går igenom. Och då tänkte jag, wow, Gud har visat mig. Och han bryr sig om dig. Och så var det. Och då började jag läsa Bibeln. Och jag såg att liksom första sidan i Nya Testamentet, då är det dröm efter dröm efter dröm. Josef får en dröm. De vise männen får en dröm från Gud. Och jag fattar att det är nog ett sätt som Gud kommunicerar. Mm-hmm. Så jag förringar inte drömmar längre. Nej. För jag tror att många kan vara Gud som kommunicerar med oss. För att när då Josef i Gamla Testamentet hade de här drömmarna, han blev ju mött med flin och hån och ja, såld som slav. Och ja, jag var nog lite försiktig kanske. Eller nej, det var jag inte. Ibland var jag verkligen bara ovis. Ibland kunde jag säga drömmar som bara, där kanske jag inte skulle sagt. Ja. Men man lär sig. Ja. Och så är det bara. Jag var ju ung liksom. Men hur efter de här drömmarna och du började söka och 70%, och gick det bra? Ja alltså jag kände att jag kunde greppa mer om Gud för varje dag som jag liksom investerade tid. Mer och mer föll på plats. Jag började förstå. Jag är inte klar. Jag är långt ifrån klar. Men mycket hände den tiden. Eftersom att jag hade en bra osynlig grund från mina unga år i kyrkan. Ja. Så föll saker på plats väldigt snabbt. Mm. Och jag kunde liksom se att jag gick vidare väldigt mycket. Eller liksom raska steg. Jag vet inte vad man ska säga. Men jag kände bara att just det har jag hört i kyrkan förr. Och det har jag hört. Och det har jag sjungit. Och just vad betyder det? Eller hur? Och det blir lite så att även om det inte betydde något för dig då exakt. Så var det som något som låg i bakhuvudet och var en extra ballast för din framtid. Exakt. Liksom. Precis så var det. Så då förstod man att jag måste nog vara mer tacksam för de människor som investerat tid i mig då. Och till och med nu, som man kanske inte uppmärksammar eller är tacksam för nu. Man vet ju inte vad det bär med sig i framtiden. Nej. Så, men efter det så var det var liksom det enda sättet Gud kunde prata med mig. Men den gång jag upptäckte att jag kunde prata till Gud och be liksom Gud om hjälp var, jag stod på i Plattan, eller när jag stod i centralstation, Stockholm, och jag ville ju bara berätta för människor om Jesus. Jag ville ju liksom
berätta för folk att du, jag har varit med om det här. Jag tror att du också kan vara med om det. Det var liksom inget märkvärdigt för mig att berätta, utan det var liksom det mest självklara man kan göra. Och då hade jag inte jobbat på en månad och jag började väl känna att nu sinar liksom pengarna, det är dags att jobba lite. Men så var jag liksom, ska jag verkligen jobba? Gud sa ju 70%. Ja. Så jag bad tillsammans med min vän och sa, Gud, om du vill att jag jobbar nu så vill jag jobba. Mm. Jag kände mig som ett barn, liksom. Gud bestämde vad jag ska göra. Liksom. För jag vill inte ta något beslut själv. Och jag sa, Gud, jag vill gärna jobba natt. För det har jag gjort förut och jag uppskattar det. Det är sommar, jag vill gärna se solen. Jag vill gärna jobba natt. Och jag vill inte jobba för mycket. För att jag vill inte ge av, liksom, jag vill ha 70% med dig fortfarande. Ja. Jesu namn, amen. Väldigt konkret. Och det var min första gång som jag verkligen bad konkret. Kan man be så konkret? Efter det så märkte jag att man kan det. Ja. Det här var kanske klockan 11 på kvällen. Och jag bad. Och så gick jag hem och sov. Så klockan 9 på morgonen så har jag ett sms. Hej Charles, skulle du vilja jobba om 2 veckor? Det finns 2 nätter som du kan få jobba. Och det här var ju ett helt, det var liksom ett helt, det var inte snö utan det var, då skulle jag jobba som, ja, jag skulle överse klottersanering eftersom att jag var tågvarnare. Ja. Men det slutade med att jag satt och pratade om Gud med förmannen i 2 dagar och fick 3000 kronor. För att det fanns inga tåg. Det var liksom ändå, så för mig var det verkligen så här att så snabbt kunde Gud fixa jobb till mig. Mm. Jag frågade chefen, varför tänkte du på mig? Ja. Jag har liksom inte... Det var ju så länge sedan vi pratade. Han bara, nej, men jag tänkte bara att du kanske ville ha det här jobbet. Ja. Några timmar efter att jag bett det. Och då förstod jag att det finns en kraft i OB, konkret. Och det var ju lite det Maria också. Hon bad ju konkret om hörseln. Hon gick ju till Gud och frågade och precis detsamma som du med en jobb. Exakt. Och man kan säga att ja, men hörsel är ju mycket mer, men för dig då så var ju det ett jättemirakel. Ja, alltså 3000 kronor för att sitta och prata om Gud. Det, alltså, det var ju ett nöje, det var en glädje. Ja. Och framförallt fick jag mitt första, jag brukar säga, eller någon har sagt det, men jag använder det som mitt ankare liksom. Mm. Så när det stormar och jag känner att jag, liksom, det är jobbigt, då går jag tillbaka och håller fast just det Gud svarar mig då. Ja. Han förändras ju inte. Nej. Så då kan han göra samma sak. Yeah. Och det är mitt ankare. Och jag tror på att man behöver sådana ankare. Har man inte sånt så tror jag att man behöver be konkret. Precis. Men 7-Eleven, har du haft en karriär där? Ja, jag minns att när folk frågar mig, vad gör du nu för tiden? Yeah. Jag jobbar på 7-Eleven. Och så bara, okej. Okay. Det är liksom inget så här, karriärsmål kanske. Men för mig var det en lyx. Mm. För mig, Gud var ju allt för mig. Jag vill inte göra något annat än att bara upptäcka. Alltså jag och honom, men man måste ju jobba. Och, men... Där upptäckte jag att för mig handlade inte det så mycket om att tjäna pengar utan jag lärde mig så mycket. Jag fick se så många människor, det var mitt på Odenplan. Mm. Och jag hade inte planerat att liksom berätta för folk om Gud där. Men det var någon tant som jag träffade som handlade. Och jag bara kände, den här kvinnan har ont i sin kropp. Hon har ont någonstans och jag frågade henne, det var inga andra kunder, det var sommar, lågsäsong. Så du... Har du ont någonstans? Ja, det var så ont i min vad, sa hon. Så tänkte jag, okej, okay, jag har aldrig gjort det här, men får jag be för dig? Ja. Hon bara, ja, det kan du väl göra. Och så sprang jag från kassan, bak. Ja. Så jag, får jag lägga min hand? Hon bara, jag bara, vad har du ont? Hon bara, på vaden. Jag bara, får jag lägga min hand på din vad? Men jag ska be att Gud hela dig, för att jag har läst det och jag har liksom varit med om ett par helanden, men jag har inte själv liksom. Så jag bad för henne och hon säger att hon känner en värme. Och hon blir liksom frisk. Yeah. Och börjar springa runt i butiken och hon är jätteglad. Och jag var så här, åh nej, du vet, tänk om det kommer in någon kunder. Och jag bara, du tar det lugnt. Men hon var ju, för henne var det ju verkligen så här, vad är det som händer? Yeah. Yeah. Och så var det. Det kom in mängder med folk. Och bara naturliga möten. Alltså, ja. Men var du aldrig generad för att tala om din tro? Eller att också be för människor? Jo, alltså det var läskigt varje gång nästan. Ja. Nästan varje gång kände jag att, kan man göra så här? Men sen kände jag att, ja men, jag har ett liv. Jag har ett liv och om jag inte vågar berätta för människor om den sanning som jag har upptäckt och erfarit. Och jag är väldigt säker på det här. Jag liksom har konkreta saker i mitt liv som talar för att Gud bryr sig om oss. Då måste jag kanske till vissa människor säga att du, det här finns för dig också. Ja. Och det fanns...
absolut, för mig, en av de absolut starkaste ögonblicken i 7-Eleven var när en ung kille, jag tror han var 19 år, kom in. Och jag satt och läste en bok, för det var så lite folk. En kristen bok. Mm. Och han kom in och köpte cigg, liksom Marlboro röda, minns jag. Och han sa, vad läser du? Och jag sa, ja, men jag läser en kristen bok och sådär. Och han bara, okej. Okay. Och så, jag vet inte hur vi kom in på det, om döden och livet. Och jag frågade, tror du på liksom liv efter döden? Och han bara, nej, jag tror inte på det. Och han bara, tror du? Ja, men jag tror på Jesus, jag tror på ett liv efter döden. Han sa, men varför gör du det? Och det var liksom det absolut bästa man kan fråga någon. Varför tror du på det? För det är ganska konstigt att tro om du inte vet varför. Så jag berättade att, nej, men jag, helt ärligt, jag har haft så många drömmar. Mm. Alltså, som har liksom inträffat och det Gud har talat till mig. Och det har gett mig en sån stabil grund. För att jag vet att det finns någonting mer än bara det som vi ser. Och det fick du säga till honom där också? Ja, men jag satt ju där. Det kom kanske någon kund emellan. Men då gick jag och tog kunden och han satt kvar för han ville ju höra. Ja, underbart. Men Charles, vi måste ta lite Moldavien också. Ja. Upp i det hela. Hörrni, ni ska få se lite från Moldavien igen. Och så är Kristoffer och Jonas tillbaka. Ja, det var Jan Hanvold. Han är en verklig en som brinner för Moldavien. Och han, som han sa själv, han var tvungen att stå på vidare här nu, och det gör de verkligen. Vision Norge och Vision Sverige nu är tillsammans om att samla in pengar och medel till Moldavien. Så det är bra. Men Charles, hur är det? Alltså, du berättade om den här killen som ja, du pratade med. Ja, så vi satt i 7-Eleven och det är liksom på Norrtullsgatan. Men det var ändå dött, för det var sommar och folk åkte på semester. Så vi kunde prata ganska mycket. Ibland kom det en kund då och han, jag berättade liksom att, nej, men jag tror på Gud. Och så började jag berätta, liksom, jag har ju drömt så mycket. Så jag har ju drömt flera hundra drömmar. Mm. Det här var kanske två år efter att jag liksom började jaga Gud. Och han sa liksom så här, drömmar. Och han bara, jag har inte drömt på 10 år, sa han. Eller jag sa, ja, men du har, kan inte säkert minnas, men det är klart du drömt. Ja. Men han kunde inte minnas en enda dröm på 10 år. Senast hade han en mardröm när han var 9, och nu är han 19 och kan inte minnas en enda dröm. Wow. Och jag vet inte varför jag gjorde det, men jag sa, du, jag ska be för dig, så ska du få en dröm ifrån Gud. Och jag var så självsäker, och jag vet inte hur jag blev det, för att jag har aldrig gjort det. Och ingen har någonsin gjort det för mig. Mm. Så jag har ju liksom inte läst om det heller. Jag bara kände att, nej, men jag sa till honom, jag har drömmar på mitt bankkonto, kan man säga. Och jag tror att jag kan, alltså jag vet inte hur det funkar, ingen aning. Jag bara kände att Gud kommer väl signa dig med en dröm. Så att du får veta att det finns någonting mer än ingenting. Och han sa, men be för mig. Och så tänkte han gå. Jag bara, nej men alltså jag vill be för dig här. Han bara, här? Det är liksom mitt ingång, dörren till 7-Eleven, och det är ju pinsamt. Och jag kände, jag sa, men det är inte dramatiskt. Nej. Hoppas jag. Jag visste inte, jag har aldrig gjort det. Men det är ingen drama, jag ska bara be för dig. Så jag la min hand på hans axel och sa, Gud, jag ber att han ska drömma om dig i natt. Mm. Och jag sa, i natt ska han drömma en dröm ifrån dig. Där du ger han en dröm som han kan minnas och som visar att du finns, typ. Amen. Mm. Så hälsade vi och så gick han. Och när han hade gått så kom ju rädslan över mig. Vad har jag gjort? Ja. Vad har jag gjort? Hur kan jag stå och säga att Gud ska ge han en dröm? Och så jag sprang in på lagret och bara, Gud, vad har jag gjort? Du måste ge han en dröm nu. För att jag har liksom varit så självsäker och sagt, Gud ska ge dig en dröm. Och jag bara kände mig så liten. Vad har jag gjort? Tänk om jag liksom har sabbat vad man nu kan sabba. Jag visste inte. Ja. Så jag var väldigt orolig, om jag ska vara helt ärlig. Ja. Inte alls så frimodig som när jag sa det till honom. Men sen fortsatte mitt pass, ett par hundra kunder till, och sen gick jag hem och sov, och så skulle jag börja mitt skift dagen efter. Mm. Och jag minns det väldigt klart. Det var en solig dag. Jag kommer längs Odenplan där, och så ser jag en person som står och röker utanför entrén. Mm. Och som vinkar till mig. Jag tänkte, jag har lite dålig syn, hade inga linser i glasögon, så jag tänkte, vem är det? Nej, men det är ju han. Hur visste han att jag jobbar idag? Jag kan inte minnas att jag sa det. Så han står där och han bara, tjena. Jag bara, va? Vad gör du liksom? Han bara, jag hade en dröm. Wow. Och hans ögon lyser. Han verkligen lyser. Ja, ja. Jag bara, kom in. Jag ska bara byta om. Så gick han in och så satt han sig. Och nu var det lite mer folk.
Nu var det här var eftermiddagspass och vi lite mer folk. Mm. Så han gick in och satte sig vid borden. Han liksom väntade för att få berätta. Och jag var ju jätte... Vad, har han drömt? Okej, okay, jag gick in och bytte om och avlöste min kollega. Och jag försökte sitta med han, men det var så mycket folk. Så han satt nog en halvtimme och väntade. För det bara kom folk efter folk efter folk, kunder. Och till slut så kunde jag sitta med han. Jag bara, du, berätta. Han bara, jag drömde. Jag bara, okej, men berätta, vad drömde du? Och då berättade han att i drömmen så cyklar han. Och han ser ett gäng med personer vid gatan utanför en ICA-butik. Mm. Och han sa att det var några tjejer som jag inte sett på flera månader. Och jag bara, okej. Okay. Och det var drömmen. Ja. Och jag bara, okej. Okay. Det var inte liksom... Det var spännande. Ja, men det var inte värsta miraklet, tänkte jag. Jag var liksom lite nedslagen och bara, okej, okay, det här är ju jättelätt att bortförklara. Ja, du drömde... Jag, ja, du vet, undermedvetet så ville du drömma och så drömde du. Och det var inte värsta grejen. Och jag bara, okej. Okay. Och han sa, men det är inte allt. Han sa, det här drömde jag. När jag vaknade sen på morgonen, då tog jag mig cykel och cyklade till jobbet. Och han sa, utanför ICA så såg jag de tjejerna stå där. Wow. Som i drömmen. Och jag såg dem och så tittade jag på dem. Och så fortsatte jag cykla. Och så jobbade jag och så har väntat på dig för att få berätta. Och jag sa, vänta lite. Menar du att du fick en liten glimt av framtiden, kan man säga? Ja, ja. Alltså en profetisk dröm som jag då har liksom försökt förklara för honom att så kan Gud tala. Wow. Och så har jag han ju i Bibeln liksom, han talar om saker som kommer ske. Mm. Och han var ju väldigt uppspelt för att det här har ju liksom skakat hans värld. Jag sa, nu vet du i alla fall att det finns någonting mer än bara det du ser. Ja. Och Gud har ju visat dig liksom, han har gett en liten fingervisning på vad som finns att hämta liksom i ett övernaturligt liv. Så wow. Ja, det var väldigt häftigt för mig. Ett till ankare. Ett till ankare, ja. Och det som är, Charles, det är att man gör ju inte något i egen kraft. Utan när man ber så är det inte du eller jag som ska fixa det. Utan Nej. Det är Gud som ska fixa Nej. Det. Jag var så rädd för jag tänkte, Gud, du måste göra det här. Du måste för hans skull. För jag tänkte, jag får inte sabba hans liksom. Nej, eller hur? men Gud tog över och Gud gjorde, oavsett om jag visste vad jag gjorde eller inte. Ja. Mitt hjärta var att han skulle få möta Gud. Amen. Och Gud hedrade det. Amen. Det var häftigt. Charles, vilken glädje du har haft det här. Tack detsamma. Du ska få vara med och be för bönämnen efteråt här. Och har du ett bönämne, snälla skicka in det. Så ska Jonas och Charles vara med och be för era bönämnen här på slutet. Men jag har en gäst till, så häng på. Igen, alltså ett av mina favoritbön, Jerusalem. Alltså, man uppväxt med dem och då är det något som ligger i hjärtat närt. Så är det. Men... jag sitter här med författaren av en liten bok om en stor gud. Mm. Susanne Karlsson, välkommen. Tackar, tackar. Jättekul att vara här. Så kul. En liten bok om en stor gud. Mm. Hur kom du på den titeln? Ja, den då dök nog liksom bara upp. Jag tänker att det är ganska bra, det är liksom rätt proportioner. Mm. Gud är stor och jag som författare är klart mindre. Ja, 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 så. Jag ser på förordet du har här. Varför ska du läsa en liten bok om en stor gud? Mm. Jättebra fråga. Jag tar den frågan. Ja. Varför ska jag läsa den här boken? Ja, jag tänker det finns två skäl. Antingen så har jag redan en gudstro och jag behöver kanske coacha mig lite vidare i den. Nu har jag varit liksom... Jag vill säga att jag har gått med Guds hand i min hela livet. Men alltså, det är ju så. Livet går vidare. Ja. Man blir kanske medelålders. Det är lätt att bli lite bekväm. Ja, och då tänker jag att det är viktigt att vara lite on the edge, för det är då man känner att Gud är. Ja. Så jag har väl skrivit om min vandring, och för att jag gillar ju då så här hatkärlek till utmaningar. Okay. Då kräver man att komma närmare Gud. Ja. Så det är en del, och varje kapitel slutar ju med sån liksom, testa själv. Så. Ja, för det ser man ju, alltså, jag vet inte om Niklas ser det här, men den här blå här, det är en sån testa själv block efter varje kapitel. Ja. Mm. Det ska bli konkret. Så man får ju något gjort. Liksom. Mm. Jag ska börja läsa här. Det ska man inte göra på tv. Men det är spännande. Ja. Så det är en del, tänker jag. Eller om jag inte har tro. Många gånger när man är troende så har man kanske arbetskamrater som säger så här, men du, alltså, härligt att du har en tro. Det är säkert bra för dig. Men det är inte riktigt min grej. Så där. Och då är en sån bok bra. Ja, hur utmanar den här boken dem? Jag tänker därför att det är i vardagliga situationer. Mm. Alltså det är lite sådär studentskiva som ska fixas. Och jag delger liksom min stress inför den. Och det är kanske inte alltid
är så där mild och varm och så som jag hade önskat, men Gud ändå hjälper till. Ja. Likadant idrottsliga utmaningar. Han gillar långlopp, då får Gud jag mycket tid att prata. Och så är det liksom out of my comfort zone. Jag vet ju någonstans att jag fixar inte det här om inte jag får hjälp. Och det är väl också många som vill göra. Ja. Man vill göra liksom lite mer, maxa sitt liv lite till. Ja. Okej. Okay. Yeah. Och kunna göra det liksom sådär. Så det tänker jag. Det är ganska fullt av bibelverser. Såna, så att man liksom, jag brukar tänka... Du får liksom ett dropp ifrån Bibeln i den här också. Det är inte bara en bok med massa ord, men det är också bibliska texter i dem. Absolut. Precis. Men vem passar den här boken för? Är det endast damer eller är det, kan jag också läsa den? Du får hemskt gärna läsa den. Okay. Ja, jag det har faktiskt skrivit den så. Jag tänker att det... Ibland kanske i kyrkans värld, så var helt frank, så är det så att det kan vara lättare ibland för kvinnor att komma till tro än vad det är för killar. Och jag tror inte det har inte med Gud att göra. Nej. Det kanske är därför att vårt språk och vår miljö tilltalar lite mer kvinnor eller lite mjukare, insiktsfulla män. Jag har ju både en dotter och en son. Jag ser att de är olika. Och så att exemplen är ju oftast, jag är ju riktigt som pappas flicka. Och så har jag jobbat i manliga världar, så jag har sålt liksom elverktyg och jag har jobbat på bilsäljare och så här, inom bil. Så det är liksom lite sådana exempel. Alltså, ofta så tänker jag så där, som i verktygstermer och motor och bucklerplåten och lite så. Så jag tror man känner sig hemma. Så egentligen så är det här en bok med för killar då, eftersom det är motorplåtar och allt det här. Ja, det är minst, det är lika mycket. Det är lika mycket. Ja, men det är bra. Ja. Men vilka reaktioner har du fått utifrån boken? Folk som har läst den? Och... Nu är den ju väldigt ny. Ja. Den är väldigt ny. Och anledningen till att jag skrev den, det var att jag är med i en liten grupp så, i min kyrka. Mm. Och så är några kvinnor. Och vi brukar dela, eller jag brukade dela, mina stunder med Gud på morgonen. Ja. Och då var det en av kvinnorna som sa att jag tycker att du ska skriva en bok. Spännande. Ja, och då tänkte jag så här, ska jag ta mina sms och sätta ihop dem i någon bok? Men det gick ganska lätt att hitta saker som jag ville skriva om. Ja. Och så har jag en manlig bekant som är god vän och så sa jag att jag skulle skriva bok och sa så här, men skriva bok, det är så himla yesterday, ska jag verkligen göra det? Men jag skickade i alla fall två kapitel till honom och då sa han så, vet du vad, det här är bra. Wow. Och så var han liksom med och tyckte, du ska gå en författarkurs och det här ska vi göra någonting åt. Så jag känner att det är ganska många som har varit med och tyckt att det är roligt och bra. Ja. Så från, jag tänker från mina vänner, både troende och icke-troende, så är det många som tycker att det är lite häftigt. Och någonstans... med de här fantastiska historierna så ska jag inte på något sätt förheva mig. Men jag tror att jag har en ganska djup och innerlig gudstro. Så. För mig är det viktigt att Gud vill ha en relation med varje människa. Ja. Och att Gud har känslor. Mm. Och vi kliver på dem ganska radikalt mellan varven, tror jag. Mm. Så det tror jag är nog det som jag gärna vill ge med mig av. Så. Med boken, ja. Mm. Men du sa att du tog ett författarkurs. Mm. Varför det? Jo, alltså, det var nog faktiskt också ett tips för honom. Men för att få struktur, det var lite roligt. För då är det ju någon som är duktig på att skriva men inte har en tro. Som tycker att du ska ha sådana här att testa själv i slutet av varje kapitel. Det var liksom hennes förslag. Och den tycker jag är lite häftigt. Ja. När någon som egentligen inte har en tro tycker att man ska ha saker som man kan testa hur man verkligen ska göra. Precis. Så det hjälpte ju att få en struktur. För det går ganska fort att skriva... liksom text om man säger så. Mm. Sen så ska det ju bli läsbart och trevligt för andra att läsa också. Det är ju lite mer tricky. Ja, för det är inte bara att sätta ihop liksom. Det är ganska mycket arbete. Mm. Sen är det ju ganska självutlämnande. Så det är ju klart att det har ju varit en viss form av självterapi också. Så du bjuder mycket på dig själv? Jag bjuder väldigt mycket på mig själv. Så det är så här med lite så här aha-känsla som det är några på jobbet som läser den. Så här, lite så liksom. Det här känner jag igen. vart kan man få tag i den här boken, Susanne? Egentligen på alla ställen man hittar en bok. Alltså okay. Pärlan förlag är ett, men också Bokus, Alibris och så vidare. Jaha, så den finns liksom överallt? Den finns i handen. Vilken underbar... Det finns inget skäl att inte införskaffa dem andra. Nej, det är precis det. det blir så att på kvällen här nu när man ska gå och lägga sig så ska man ha massa ta testa själv. Mm. För mig själv här. Det blir bra. Nej, men varför behöver man en bok om man... Alltså, har man tid till att läsa den här boken? Mm. Jag tänker att man har det. På någonstans, om man inte har tid för Gud, då kan vi nog bara ifrågasätta vad vi ska ha tid till egentligen. Ja. Eller så. Jag tänker, för Gud är 1000 år som en dag, liksom, så, tvärtom. Så det är han som äger tiden. Ja. Och jag vill nog faktiskt tro att även i Sverige så är det så att vi har
det här med att det finns en, det måste finnas en mening. Yeah. Ska det inte vara något mer? Den tror jag är väldigt aktuellt. Yeah. Och jag tittar på, nu har jag ungdomar som är runt 20. Deras kamrater tänker ju nog mer än om man säger, som min generation gjorde i samma ålder. Yeah. Så att jag har ändå, jag har hopp. Så känner jag så här. Jag köper inte att Sverige är ett hårt missionsfält. Och svenskarna är förlorade så. Nej, det tror jag inte alls. Utan de här generationen som växer nu, de vet att pengar har sina fördelar, men lycka är inte en av dem. Liksom. Nej. Spännande. Mm. Susanne, jättekul att ha det här. Jättekul. Och har du möjlighet, en liten bok om en stor gud, Susanne Karlsson. Det är bara till att titta till där de säljer böcker. Hur bra som helst, Susanne. Ja, det är det. Ja. Tack. Nu ska vi höra lite musik och så ska vi be för era bönämnen. Så har du några så är det fortfarande tid att skicka in. Ses strax. Det var Moldavien. Nu sitter jag här med några bönämnen. Jag har fått med mig både Charles och Jonas. Och vi ska be. Och vi är redo för att fighta för människor. Mm. Och vad de har av utmaningar. Mm. Jag har en här. Som heter be för en ung man med obotlig cancer. Att Jesus uppenbarar sig för honom att bli frälst och helad. Kanske du, Charles, kan be för honom och kanske också ta med cancer överallt. Liksom. Mm. Mm. Ja, Fader, det står i ditt ord att när två eller tre samlade ditt namn så är du mitt ibland oss. Ingenting är omöjligt för dig, Gud. Ingenting är omöjligt. Du är miraklernas Gud. Och vi talar just nu ut helande över alla som har cancer. Mm. Om du tittar på det här och du har cancer så säger vi i Jesu namn så är du fri. Vi talar ut det mirakulösa över ditt liv i Jesu namn. Vi tackar dig, Gud, för att ingenting är omöjligt för dig. Det finns många fall av obotlig cancer där läkaren inte kan förklara hur personen har blivit frisk. Men vi tror på bönens kraft och i Jesu namn så går vi tro tillsammans. För att du ska bli frisk, vilken typ av cancer som helst, i Jesu namn, så kan du bli frisk just nu. Gå i tro för att du kan bli frisk just nu. Jesus, namnet Jesus är över alla sjukdomar, över alla åkommor, över all verk. I Jesu namn så kan vi bli helade. Tackar dig, Fader, för det. Tackar dig, Herre. Tackar dig. Be för min man och mig att det löser sig med bostad, att vi ska trivas båda två. Det är säkert många som sliter med att hitta ett hem och skapa ett hem. Ja, det kan vi lyfta. Ja. Får du bara tacka dig, Herre, för den här mannen och kvinnan, Herre, som du har fört samman, Herre. Jag bara tackar dig att du sätter dem på en plats där de ska få slå ner sina rötter, Herre. Att de ska få vara på en plats där du har tänkt att de ska vara, Herre. Att de ska få vara på en plats där de blir till välsignelse, där de ska få lysa, Herre, för deras omgivning, för deras grannar, för deras situation runt omkring dem, Herre. Jag tackar att du kommer att bekräfta med din fri till dem, Herre, när de hittar den platsen som du har tänkt för dem, Herre. Jag bara prisar dig, Herre, att du leder dem, Herre. Led dem, Herre, på ett övernaturligt sätt. Låt dem se tecken hur du pekar, Herre. Låt dem vara uppmärksamma, Herre, på vad du pekar på, vilket håll och vilka dörrar de ska gå in i, Herre. Jag bara prisar dig för det. I Jesus Kristus Nazarens namn så bara talar vi ett boende till de här som båda kommer att känna frid för. I Jesu namn. Amen. Och här har vi någon som önskar att ni ska be för min morbror, mamma och mig. Att vi klarar sjukdom, elände med mera. Att vi hittar den bästa lösningen och att Gud leder oss. Mycket mer som Gud känner till. Bostad, medicin och så vidare. Och det är flera som säger att minns mig i bön, Gud vet. Be om blodsbeskydd och Guds vägledning över vår familj. Gud vet vad det handlar om. Kan du ta den, Charles? Gud. Vi ber just nu, Fader, att du ska fatta din hand i alla människors händer just nu som söker efter din ledning. Du har lovat att leda oss. Du har lovat att aldrig försaka oss, att aldrig lämna oss. Du är med oss in till alla, till dagarnas slut. Du är med oss. Vi ber just nu, Fader, för var och en som är där hemma och längtar efter mer av dig, som längtar efter att kunna se klart och kunna fatta rätt beslut och ha vishet. Vi ber i Jesu namn att de ska få gå åt rätt håll. Vi ber att du ska knuffa dem i rätt riktning, Fader. Omfamna dessa människor, Fader. Omfamna mig, Herre. Låt oss förstå att vi älskar dig. Låt oss förstå att du leder oss, Herre. Vi tackar dig för att det är möjligt för oss att träda inför dig och be dig om hjälp.
Det är möjligt för oss och du vill det. Så vi gör det just nu. Vi kommer inför dig tillsammans och ber om hjälp, ber om ledning. Tackar dig för att du leder oss. Vi går i tro för det. I Jesu namn. Amen. Amen. Och, halleluja. Jag sa här att vi skulle stå tillsammans. Jag sa det till Peter och Maria som var här tidigare kväll att vi ska stå tillsammans och be för deras barn. Men jag vet att det är många som har barn och barnbarn som ni ber för. Och vi vill stå tillsammans med er och be för dem här och nu. För barn är framtiden. Mm. Och det är behov för att de ska hitta tron. Mm. Och det är en tuff värld alltså. Ja, och framförallt för en förälder. Ja. Alltså att sina barn, man har dem på sitt hjärta naturligtvis extra starkt. Och vi ska bära varandra och hjälpa varandra när något av våra syskons barn går åt ett fel håll. Absolut. Så vi bara ber för det. Vi ber att vi kallar hem de förlorade fåren. Yeah. Ja. Så far, jag bara tacka dig, Herre. Jag tackar dig att du är herden, Herre. Jag tackar dig att du är herden och du samlar in dina får genom din andes dragning, Herre. Jag tackar att vi får vara del och bara så ut och vattna. Men du ger växten, Herre. Och jag bara talar ut att alla dessa bönebarn bara ska få vara växt i ditt växthus, Herre. Jag tackar att du kallar hem alla bönebarn i Jesus Kristus namn. Bara tackar att de ska få se vem du är. De ska få uppenbarelse av vem du är. Så att de aldrig någonsin ska skylla på att de inte har sett vem du är. Jag ber om en klar uppenbarelse. Och den som får en klar uppenbarelse kan aldrig säga nej till Jesus. Så jag bara ber, Fader, om den heliga andes uppenbarelse. Över varje bönebarn som vi alla som tittar nu, som vi har på vårt hjärta, som kommer i våra tankar just nu när vi ber detta. Jag ber att din ande, Fader, ska komma med uppenbarelsens ande till varje bönebarn som vi har på våra hjärtan, som vi får i vår tanke just i detta nu, i Jesus Kristus namn. Amen. Amen. Jesus. Amen. Amen. Det är kraftig bön, grabbar. Ja, visst är det. Ska jag be för helande också för alla sju. Jag bara känner... Kör på. Någon som sitter här nu och har smärta i kroppen, har någon sjukdom. Bara lägg din hand på det område där sjukdomen befinner sig eller där smärtan är just nu. För Jesus Kristus, han tog all smärta och sjukdom in i sin kropp. Han blev slagen, pinad och plågad för vår läkedom, för vårt helande. Sen dog han och uppstod så att vi kan dö från oss själva och leva i evighet. Så det finns läkedom och helande i Jesus. Hans blod sätter dig fri. Så jag bara befaller varje smärta nu att lämna varje kropp just nu. I Jesus Kristus namn. Fullständigt helad. I Jesus Kristus namn befaller varje smärta, varje sjukdom att lämna varje kropp. Som hör dessa ord nu i Jesus Kristus namn. Amen. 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 Jesus. Amen. Ja. Wow. Jesus är underbar. Ah, och att han gör en skillnad för människor. Ja, ja. Verkligen. Vi fick höra på Maria förut. Ja. Hennes underbara helande. Hur 80% av hörseln har försvunnit och att hon sen bara får tillbaka hörseln efter en förbön. Och det att hon hade ont i ryggen också. Ja. Att det... Många år var det inte hon hade gått med smärta i ryggen. 7 år tror jag. Ja. Ständigt, 24-7 hade hon haft smärta i ryggen. Helad. Han. Så fick hon öronproblem, men helad. Det är våran Gud. Ja. Och Charles har vi haft, han har ju haft, jag tycker det är så bra Charles med den här killen som vittnade för en ex-muslim som vittnade för en namnkristen liksom. Det var underbart. Ja, jag är tacksam. Jag är tacksam för alla människor som kommit min väg. Ja. För alla, alltså vi bidrar ju konstant. Mm. Men om vi har ett gott hjärta, konstant varje gång vi går förbi någon tror jag att vi knuffar dem i rätt riktning om vi är fyllda med Guds kärlek. Amen. Så tack för att jag fick komma. Ja, men så kul att ha er här och Jonas, underbart. Mm, verkligen underbart. Call center och Guds ordet. Ja, spännande att få med. Ja. Och så måste vi inte glömma vår vän Kristoffer som har varit med på call center också. Mm. Vilket jobb han grabben gör. Alltså. Ja, underbar broder. Ja. Imorgon så kommer det en som jag ser verkligen fram till att möta. Björn Stigson heter han. Han är en gammal rockare som från Leviticus. Och, han är en ordentlig hålligångare här.
Och han var i samma veva som Jerusalem, om jag inte minns helt fel. Han kommer imorgon och vi ska avsluta det här programmet med en av hans, från hans nya band och hans musikvideo. Mm. Och det är lite tufft, men det är underbar musik. Han är skön kille. Ta titta in på det här, så ses vi imorgon. Hej då så länge.